Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Karlstads karateförening har funnits i över 50 år. Och här tränar killar och tjejer i olika åldrar tillsammans. Och man har ungdomsverksamhet från 7 års ålder. Alla är välkomna att prova på gratis. Och träningslokalen, den ligger på Våxnäs i Karlstad. Lennart Larsson, det är igång här. Ja då, vi håller igång. Det är året runt träning som vi bedriver och det är kanske lite mindre under sommaren och så, men nu går vi in för höststart här, så då blir det full fart igen. Det är ju olika delar, den här karaten. Fysiskt är ju en, men du kan väl berätta om de olika delarna? Ja, alltså vi har ju grunden då, vi har ju grundtekniken som vi säger, keon på japanska, och det är ju den viktigaste delen. Och där får du med stretching, inre bålstabilitet och allt det här kompletterat med styrketräning naturligtvis. Då. Men själva grundträningen ger styrka just att du går ner i djupa ställningar. Och det här så extremt bra träning för hela kroppen. Det är fysiken där, men sen är det ju lite annat också med här. Ja, den mentala biten är ju väldigt viktig för att man fokusera på rätt saker när man tränar. Det är väldigt viktigt. Och man, det är också en sak som att det fladdrar väl iväg ibland. Men det gäller att få fokusering och också öka medvetenheten vad man håller på med. Det är viktigt. Respekt också. Ja, respekten är otroligt viktig för oss. Ja, men vi håller på med kampsport. Så vi tränar. Det är en vardaglig träning också. Att vi bugar och det tar en vändning för oss också, det här att man lär sig någonting där i och med att man gör någonting varje dag med respekten, och det ska ju aldrig gå ur, tycker jag. Ja, gemenskap också märker jag. Ja, gemenskapen i och med att vi kan träna i alla olika åldrar tillsammans i samma lokal då, kanske grupperingar, olika naturligtvis, men det är väldigt bra, föräldrar med barn och så vidare. Det är många som har börjat på det sättet. Och självförsvar också då, får man på köpet? Ja, det är ju egentligen grund och botten så här självförsvar. Så utifrån det så det är egentligen det bygger på då. Så sen kan man utveckla vidare, och sen de som vill tävla kan ju det, men grunden är självförsvar. Så då kommer William att stå med höger, då plockar så. Och sen in så. Mm. Men man kan komma in här och ändra, går man in för en tävlingsdelen eller så går man in för den andra delen? Ja, jag tror man, ja, det är helt öppet. Så anledningen till att man kommer hit kan vara helt olika då, nästan för alla. Så, det är en stor möjlighet att bygga upp sin kropp alltså, och själv. Men när ni drar igång här då, inför hösten och sådär, vad tänker du? Ja, jag hoppas att det är framförallt fler äldre som börjar. Och vi vill ju även in damer också naturligtvis, och tjejer som vill träna för självförsvar. Så det hoppas jag kommer fler, så vi får jobba på det. Mm, och sen märker du att det är fysiskt så också. Det är många som kanske inte har kommit igång efter pandemin här. Ja, det är många som kanske ligger på nollläget där då, men det ska man ju veta att liksom, oavsett vilket läge man börjar ifrån så är det ruta ett ofta då. Och det kommer ju tillbaka även om man tränar regelbundet. Man blir skadad och sjuk, så man går ju alltid tillbaka. Så man arbetar sig alltid uppåt, bara vilken nivå det är. Det beror på vart man är. Mm. Du har varit med en 50-60 år, du är ju sjunde Danny. Är det här, du är en legend inom det här, men hur har åren varit? Hur har det förändrats? Hur har det utvecklats? Ja, det är ju framförallt blivit mera barn och ungdom som tränar nu. Och det sträcker sig ner i åldern, och de får ju, på grund av, ja, vi ledare blir mer utbildade och liksom kan ge dem mer träning och så vidare. Så att banan blir mycket bättre idag och fortare. Det är väl så inom alla sporter, men vi får ju liksom upp till 13, 12, 13, där är de väldigt duktiga många. Hur länge har du tränat, Matilda? Sen jag var 6 ungefär. Och vad är det som har fått att fortsätta då? En väldigt svår fråga. Men det började ju som med liksom roligt. Så att det är väl det. Det har bara fortsatt vara roligt liksom. Du tävlar också. Vad har du för mål med tävlandet?
Ja, just nu så vill jag bara testa på alltså Sverige här då, så får vi se. William här då, du har ju varit med på större tävlingar, men du började när du var 5. Berätta hur länge du har hållit på så. Ja, alltså det är ju 12 år nu då. Så jag har ju, mycket av den tiden har ju varit elitsatsning. Så det är ju landslagsverksamheter och även klubbverksamheter självklart. Så det är många utomlandstävlingar hit och dit liksom. Vad fick du fastna som du har gjort? Alltså det är ju den här känslan man får alltså när man går ut på tävling. Det är ju mycket nerver, men samtidigt så är det riktigt kul alltså. Mm. Vad mycket tränar du i veckan? Ja, alltså vid högsäsong med tävlingar så, då blir det väl kanske runt 10-12 pass i veckan. Varvat med, det är ju fysträning och även karateträning. Då. Så båda delarna är viktiga. Vad är liksom det stora målet då? Det är att placera mig på topp inom Europa och världen. Liksom. Så det är mitt mål. Hur länge har du hållit på? Oh, jag började när jag var 7 år. Och sen har jag haft ett litet uppehåll. Tävlade mycket på landslagsnivå ett tag. Och sen så slutade jag och sen så började min dotter på att träna. Och då tänkte jag, nu får jag börja igen. Så nu tävlar här och jag tillsammans i SM bland annat igen faktiskt. Vad är det bästa med karate? Det bästa är väl egentligen familjen man får. För det är som en andra familj kan man säga. Och den fysiska träningen givetvis. Hur länge har du hållit på? Sen 84. Och vad är det bästa tycker du med karaten? Ja, det är ju gemenskapen vi har tillsammans och att man tränar sin kropp fysiskt och det stärker även sin mentala bit också. Det här med det mentala här, det är ju japanskt och så här och det känns ju som det är en skön känsla inne. Absolut. Och du, hur länge har du hållit på? Jag började när jag var tonåring och jag har tränat i olika faser i mitt liv. Och det här senaste kanske 40 år i rad. Så det här känns lite obligatoriskt för mig, komma till träningen. Varför karate? Jag kan tänka mig det här att man får en sällskap först och främst. Och sen träningen givetvis. Men att träffa folk, det är det bästa. Och här, berätta om din träning. Ja, jag började väl också för en 6 år sedan tror jag ungefär. Återfallsförbrytare, så jag tränade mycket när jag var yngre. Och det var samma lite grann, här var min dotter som började träna. Och så satt jag och tittade på och tänkte att det där ska jag börja med igen. Och det är kul. Och det som är bra tycker jag, förutom allt det här de har sagt med gemenskap och så, det är ju att det passar ju vem som helst. För man tränar ju efter egen förmåga liksom. Så är man otränad så kan man gå hit och börja träna. Och är man jättetränad så kan vi ordna så det blir jobbigt ändå. Lennart, ni har det här Jan Kupp också här 1 oktober. Ja, det är en ungdomstävling som vi har från 7 till 21, alltså U21 och neråt då. Och det är en tävling som är 25-årsjubileum för nu, den 1 oktober. Och det är på Fröding Arena. Och sen kommer vi ha ett läger efteråt också på ett så kallat distriktsläger blir det, som kommer från hela Sverige. Den här ungdomstävlingen, Hejan Cup, det är ju alla de som har liksom, är i landslagsnivå idag har varit, så har de ofta passerat genom Hejan Cup.
En plantskola? Ja, en liten plantskola för att börja med tävlingsaktivitet. Mm, hur många kommer det tävla? Ja, det brukar vara en 300 ungefär. Från en 30-tal klubbar och även Norge. Danmark. Vi ser fram emot. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.